Hej och välkomna tillbaka till en helt ny video! Idag ska vi göra ett nytt snustest och idag ska vi testa Apris cola och jag har ju även testat den här Apris äh, Ice Tea äh, Peach. Så jag tänkte jag, för liksom jag har ju beställt lite, ja, lite olika grejer liksom, lite såhär, olika snusorter och så. Och det här var ju en av de, äh, sam, samma med den här äh, Ice Tea. Och nu tänker jag att vi ska testa se, se hur den smakar. Mm, Redan när man öppnar dosan så känner man sig väldigt tydlig kolasmak och ja, väldigt inbjudande helt enkelt och liksom det luktar lite som, massa alltså, så här lite som många av de andra här liksom. Ja, de som har gjort så nu så har jag så här kola liksom, de liksom. Det luktar väldigt mycket så här klipp och kola liksom och ja, nu kör vi. Mm. Den här satsen är riktigt bra under läppen måste jag säga faktiskt. Och liksom, man, känner, man känner av den här goda colatonen liksom. Men att, liksom så här att, Det finns ju som jag har sagt tidigare, liksom, att det finns så otroligt många olika sorters så här, snus och Cola, så här, och liksom många av dem smakar alltså, mycket så här, samma liksom med vissa lite mer starkare alltså, smak än andra liksom så här. Och att, men den här hade perfekt ton, perfekt god ton, liksom och perfekta aromer. Väldigt god. Liksom och satt sig väldigt bra i läppen och liksom... Liksom såhär att man, man behövde inte platta till dem, man, oftast när man plattar, alltså behöver man platta till snusar så så för att det ska lägga sig såhär riktigt bra i läppen. Men den här behövde man inte det och... Eh, jag tyckte jag även om dosan liksom, den är ju väldigt nice. Faktiskt och... Eh, ja, men den här är riktigt, riktigt god faktiskt och... Den här och den här Ice tea, tea Peach, de var ju riktigt goda faktiskt. Och Ja, det är ju faktiskt... Jag hade inte testat så mycket av den här just den här sorten av preis. Så det är ju andra smaker jag testar av dem och den var ju väldigt god. Väldigt härlig. Så liksom alltså om man kommer i butiksmässigt så skulle jag väl säga en, en stark... Eh, jo. Alltså den får en åtta, en stracotta av mig faktiskt. Den var riktigt god, riktigt härlig. Liksom, liksom, den, liksom den tar för sig, Det, liksom, den ger ut sig liksom, den här smaken av kola liksom, den här goda smaken av kolan, alltså riktigt god och liksom, ja, och sen, liksom man ser också på sizen också av och, och själva prillan liksom. Det är en ganska, alltså, ganska stor size då bara för att, här. Ganska stor size ändå och oftast sådana här nikotin pushies eller de här utan tobak. De, de brukar ju oftast vara inte så jävla stora. om man inte har det. Typ, vet vet det, ja det finns ju, oh, vad heter den nu då? Ace. Ja exakt, Ace. Den har ju stora påsar liksom och så pushes Och det verkar de här också ha och det är också lite så nice. Och ehm, det finns ju den här i xqs och det finns ju många goda som åker där med. Och eh, liksom, det finns ju en ny så här som heter Trocka. Tråk, eller någonting så här som ska trocka inspirerad Och den hade jag lust att vilja testa en video. Men jag, jag ska just säga till att jag, om jag får tag på en, då ska, jag, då ska jag göra en video. För att den, den verkar väldigt intressant. För att den kan. Jag, jag, jag har stora förhoppningar att den kommer vara riktigt god. Och, eh, ja, och sen bara för att säga Utseendemässigt så var den här riktigt nice. Jag gillade verkligen dosan. Den var lite så här, lite så här, här lite typ, Ja, gammaldags-ish, eller vad man ska säga. Eller om man säger på det själva pappret. Jag tyckte den var ganska nice och... Jag menar, jag har inte kollat igenom hur många sorter av de här som finns, men... Ja, det är, jag har i alla fall testat två av dem i alla fall. Jag, jag har ju, liksom, det var ju inte alls som jag beställt. Jag har ju lite... tyvärr tre olika doser till som jag ska göra en video av. Liksom som jag ska testa ut här på kanalen så att det kommer komma lite videos i alla fall så att det hoppas jag att ni kommer tycka om faktiskt och, och jag hoppas att det här verkligen är underhållande faktiskt och jag märker att det är en stor respons på när jag snus videos och det, det uppskattar jag så ofantligt mycket. Det är med verkligen där ni kommenterar och när ni, ja liksom supportar och och jag märker att vi blir liksom större och större i den här familjen och det uppskattar jag verkligen. Och för er som är till kanalen. Ja, eh, liksom om det här verkar intressant. Kolla igenom resten av kanalen. Så, så liksom kolla igenom och... Liksom och jag hoppas att vi kan nå... Liksom, alltså målet skulle jag väl säga, alltså, 1000 prenumeranter. Det här var nice. Alltså det var chockande, alltså verkligen och... Och liksom jag märker att vi blir bara större och större och era fantastiska support så tror jag faktiskt allting är möjligt liksom. Och jag känner så här att vi är redan på 564 tror jag. Och det är sjukt. Och jag tackar verkligen att ni vill följa och supporta det jag gör på den här kanalen och liksom och ni vill se mer. Liksom om ni saknar mina videos när jag inte gör, när jag inte gör videos eller så här när jag har ja, inte gjort någon video liksom och Ja, jag, gillar och jag uppskattar verkligen all support ni ger mig och all stöd ni ger mig. Liksom. Det, det värmer mig väldigt mycket och det, vill, det, gör, det gör att jag vill pusha, pusha mer videos. Och ja, men i alla fall kort och gott. Riktigt bra snus, riktigt härlig och jag tyckte att den var verkligen nice. Liksom den, en, en trevlig snus att ha i läppen liksom efter, ja, efter att man har käkat eller någonting. Eller någon speciell tillfälle att bara stoppa upp en prilla liksom. Det var, det var riktigt nice. Men ja, det allting för den här videon. Jag hoppas ni har tyckt om den här videon. Om ni gjorde det, tryck gärna på tummen upp, prenumerera gärna och dela den här, den här videon med en vän så hade jag blivit jätteglad. Så får ni ha det så bra så syns vi i nästa video, får ni ha det så bäst. Hejdå!